I Curse of Andrahar. Jag kommer dö den natten. Jag klarar mig till fjärde natten igen. Nu kommer gamla Bonnie och gamla dem igen. Kommer nu. Men fan då, nu igen, så det är bra. Men då är jag bara uppe i kameran hela tiden, bara... Man dör ska visa på Foxy. Jävla Foxy. Det här systemet har alla olika sorters idle-system. Du kan inte vara... Du kan inte hålla dig så här ouppdaterad eller oaktiv någonstans. Du dör på vilket sätt? Ja, väldigt rätt. Bara sätta kameran väl, eller när ficklampan är så här trasig i hallen. Jag vet inte hur man, ifall det finns något bra sätt att fixa det. Men jag håller bara, försöker bara, inte hålla inne hela tiden med spam, så här klicka lite. Hålla inne lite grann och sen släppa och sen liksom lite sådär. Det drar på väldigt mycket batterier också, jag vet inte. Jag sitter och checkar alltihop. Jag hör inte ens att det är någon som är närheten. Nu så. Någon som är i hallen. Foxy. Hej. Foxy. Las Vegas. Jag fick inte jag Bonnie. Hej, igen. Du måste inte ha, eller alltså du kan ju aldrig äta på någon du vill. För skojs. Är det redan folkkorridoren? Ja. Eller vad säger jag? Jag menar... Det är ju mer intensivt för det än vad det är för mig just nu. Ja, nu kom Fox igen. Och nu är han borta igen. Dun, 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 dun. Jag hörde någon som gick. Oh shit, oh shit, oh shit! Vem var det? Där. Gamla Bonnie. De jävla ventilerna. Gamla Bonnie-ventilerna. Du, nu måste jag fan vara beredd på att dra ner. Vilken bra kommentar. Ja, fan. Åh jävla. Jag kommenterar lite mer. Hej Bon. Ja. Shit, jag tror jag var för sen. Oh fuck. Åh jävla shit. Det här är bulls. Bulls spel. Hon var inte ens i fucking ventilen. Tror jag. It's
kan vara fokuserad sånt. Snälla. Jag trodde inte Bon han kunde göra sådär. Jävlar vad varmt det är. Ska öppna fönstret. Ja. Jag tänkte säga någonting jätteracist. Fan, alltså snälla sluta. Jag dör tror jag. 3, 2, 1, nej. I'm a gold digger, I'm okay. Jag kommer inte ihåg hur den låten gick. I eat all night and I sleep all day. Jag visste inte som att Freddy kunde hoppa in sådär. Var det gamla? Nej, bara gamla kan inte komma in eventuellt. Jävel, du är på fjärde. Jag är på andra. Vi har ett försök. Okej, så fort jag kommer in på liksom min, då klickar du. Håll musen redan. Det är för mig att det var golden som stod här nu. Kollar han på dig? Va? It's me. 3, 2, 1. Åh jävlar, jag klarar mig så här långt. Men jag har aldrig klarat mig längre än det här. Jag har faktiskt aldrig kommit längre än natt 2. Jag har inte kört mig. Vet du, jag har tagit mig till 5 a.m. på natt 4. Det enda problemet jag hade, det var att jag hade för dåliga reflexer. Jävlar, det började regna precis när vi öppnade fönstret. Vad är det för... Jag tar och gör ett försök i alla fall. Ja, detta är mitt sista. Lukas, du måste vinna nu. För då slår du dig själv i ansiktet. Med pinne. Ja. Oj. Det var ändå om man har Freddys mask på hela tiden. Foxy kommer döda dig. Ja. Han tror inte på Freddy då. Eller så kommer marionetten. Det är fan sant ändå. Foxy går inte på masken. Betyder inte det någonting? Det är att han är jävligt smart. Han är inte dum i huvudet som alla andra. Balloonboy är redan i tid.
Intensegaming.net. Vad betyder det här ljudet som indikerar att någon står där, antar jag? Ja. Det spelas inte när väl typ den gamla Bonnie står där. Fast det spelades när både gamla Bonnie och Foxy stod där. Där det spelades inte när gamla Bonnie, men det spelades när gamla Bonnie och gamla Foxy stod där. Ja. Alltså båda två. De kan ju tränga sig i hallen där. Det spelades in... Jaha, ja, tills... Ja. Jävla Bloom Kid. Vad sa du att Bloom Kid gjorde ifall han väl tog en? Jag har glömt helt och hållet. Han står där med en ballong i alla fall. Stirrar rätt in i ögonen på honom. Och så händer någonting, jag kommer inte ihåg vad då. Så han dödar den inte bara? Nej. Jävla. Där dog jag. Hej. Jag lade det blev. Alldeles för få långsamma reflexer. Också och Mango. Mango. Det är inte schysst att köra reflexspelet. Och jävlar, kika. Det är ju inte schysst. Nej. Det vill säga, man måste ha bra reflex för att kunna spela det här spelet. Så detta var rasist. Mot reflexiska personer. Vart lär? Du kan se vad han gör. Ja. Hej. Och göra. Kan du lysa lamporna i... Eller... Just det, det var det här som hände. Vadå? Vad hände, menar du? Jag kan inte lysa. Inte med flashlighten heller. Men nu... Kommer Foxy snart. Han hoppar rakt ut i ballongen. Man kan ju se här, vad heter det, att de förvandlas till sina gamla former. Ja. Vad mycket biffigare de gamla ser ut. Ja. Mycket coolare. Mycket inte... Fula. Någonting. Så. Nu så säger jag Lukas. Hej då. För den här videon. Hoppas ni har haft en väldigt rolig. För det har jag och Lukas haft. Nu kan inte Lukas säga precis vad jag säger. Ja, så ni vet. Ingenting vad du säger. Ja. Precis vad jag gör där. Jag har inte riktigt vad jag säger. Jag kan säga att han är en jävla Marcus. Han kommer aldrig ens höra vad jag säger. Så är det allihopa. Och godnatt. Four, eight.